men lite grann. Men inför den låten som jag faktiskt tänkte göra för lägerbruk som heter Håll om mig. Men jag ska börja i en annan ände. Igår så var det ju internationella kvinnodagen och vi kan stretcha den där dagen lite till ett dygn till, minst. En dag per år. Men det är så att i mitten av 90-talet så fick Joni Mitchell Polarpriset. Det kanske ni minns, den här kanadenska sångerskan och låtskriverskan Joni. Ungefär då i mitten av 90-talet så gick hon också ut med offentligt att hon letade efter sin dotter. En dotter som hon hade hållit hemlig för föräldrar och vänner i över 30 år. Det är så att när hon var i 20-årsåldern så gick hon på en konstskola som låg långt hemifrån i en helt annan stad, en helt annan del av Kanada. Och killen hon var ihop med, han hette Brad och han stack till Kalifornien. Hon hade hört att det var varmare där. Så det var en ensam vinter och sen födde hon på ett välgörenhets-BB i Toronto. Och barnet placerades i fosterhem direkt efter förlossningen. Så det var så man gjorde med ogifta mödrar 1965. Och det var en så stor skam att få barn utanför äktenskapet så hon valde att inte berätta någonting förrän så långt senare som sagt. Och jag tänker att det här är ju ett ämne som fortfarande är aktuellt. För det är stora delar av världen där det fortfarande är omöjligt att vara ensamstående förälder. Ogift mor. När man vet det här så kan man höra att det finns en där hon har ändå behövt bearbeta det här. Det finns en sång av senare datum där hon till och med sjunger att My child is a stranger, I bore her but I could not raise her. Men det här är en ganska tidig sång och det är mer som ett brev till Lilla Grön. Thank you.
Tack snälla The Robert som har stått upp och suttit här och stått och väntat.